Dag och dag. Äntligen så träffas vi. Välkommen. Tack så mycket. Hur kul att se dig. Jag mår bra. Härligt. Ja. Jo, men det är bra. Okej, jag har ju fiskat lite grann förut. Ja, det har jag sett. Men inte så jättemycket. Jag fiskar lite abborre. Ja, du får lära mig allt du kan. Det ska jag nog gå på. Och jag är inte bara det. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Side by Side. Här står jag med Daniel Nilsson från Vestin. Och vi ska ut och fiska. Det var ju gös på menyn idag. Och inte bara det. Jag har ju en kompis som... alltså han gavs inte. När jag sa att jag skulle ut och fiska med dig. Då, han ville ju verkligen med. Är det så? Ja, men han är lite den typen av... Han gillar ju nita, rock'n'roll, långt hår. Lite så här... Tror att det kan passa på sjön? Jo, oh, men det är bra om man ska nita fisken. Så det är ju perfekt. Ja. Vem är du då? Är han här? Bra. Ja, alltså han är ju faktiskt här. Han står och gömmer sig på trädet där borta. Ja. Vem är du? Där är han. Fan. Hallå där! Men väl hej! Ja. Men är du så här en fiskarkapten ser ut idag? Nej, Daniel. Vad trevligt, hej! Men fiskarbåten, vart är den någonstans då? Den ligger här mitt i kanten. Men det här är ju en racerbåt. Jajamän, man är snabb ute i fiskarna. Det är perfekt, vi hinner inte honom. Ja, det har hänt lite sedan jag mätade på 80-talet. Men du, vi ska alltså fiska gös idag. Ja, har du fiskat gös? Vi säger så här, jag har inte grävt någon mask. Skulle jag gjort det innan? Nej, det är lugnt. Jag har gummimaskar. Okay, gummimaskar? Perfekt. Ja, gummifiskar. Ja. Okej, som ni hör så är det ganska mycket att lära. Och du får ju vara vår både kapten och vår fiskeguide och allt där till. Är du beredd på det? Vi försöker fiska. Så jag har alltså Christian Lundqvist med mig idag, bland annat kallad för Kicken. Han ska alltså ut och fiska med oss och jag tror att det här kommer att bli väldigt bra och väldigt kul. Det här var ju inga dåliga grejer. Ja, vi får se hur det går. Ja. Kom. Och TV på båten också. Nytt för mig, det är en helt annan värld. Ja. Och det jag känner, när man står på din båt så här, det är inget räcke runt om. Nej. Så man kan ju bara... Det ska du inte göra. Nej, du får som sagt ta allt från början. Vi ska försöka hitta lite gös. Och ja. Det här är ett grunt område som vi ligger precis utanför nu. Så vi kommer att ligga och fiska med liggar heter det. Det är små gummifiskar. Okej. Okay. Som har en tyngd på en krok. Ja. Så kommer vi kasta ut dem. Och så kommer vi låta dem sjunka till botten. Ja. Och så kommer vi fiska hem dem sakta över botten. Okay. Jag ska visa er hur man gör det. Ja. Gösen, vi kommer fiska fiskar som är relativt små just nu. För att vara en gös. Är det där relativt litet för dig? För att vara gös. För att vara gös. Gösar kan bli upp på 14-15 kilo. 14-15 kilo? Exakt. Ja, som sagt, det här får ju du ta i Kicken också. Jag tror att han behöver en genomgång lika väl som jag kommer behöva göra det här i slow motion. Vi kommer börja smått. Bra. Men Kicken, sluta pilla med grejerna nu. Ja, men alltså, man är ju lite fascinerad utav. Ja, fast jag känner mig lite rädd när du håller på att pilla. Ja, men vi skulle det vara ett fiskeprogram, ja, just det. Här har vi krokar, ser jag. Det är en massa krokar, gummifiskar. Ska jag fixa ordning åt det? Du gillar väl rosa? Det är klart att Sveriges polybopo hårdrockare ska ha en rosa metmask. Ja, för fan. Kör bara. Kör bara. Okej, en fråga nu. Mm. När man ska kasta, jag vet ju att man släpper på den. Och så håller man i linan och så släpper man när man kastar. Exakt. Så egentligen man vevar upp så att den är... Det är en taps kallas den där linan som är längst ner. Ja. Man vevar upp så att den är rätt nära spöt. Så. Yes. Då tar man fingret och håller fast linan. Mm. Så öppnar man den. Yes. Tekniken som vi kommer göra är i stort sett att man kastar ut. Sen kommer vi låta den sjunka till botten. Och hur man vet det är om man står och bara kikar på linan nu då, medan den sjunker. Nu är den spänd. Och när den slår i botten då kommer den liksom att... Vi... Slack. Exakt. Men så nu ligger den på botten, då ser man att det blir en båge här i linan. Yep. Så vevar man en eller två gånger bara, så stannar man upp. Då lyfter draget från botten. Och sen väntar man igen. Så nu är den på botten, du ser. Men vevar två gånger, nu är den spänd. Och sen, där blir det slag, ser du. Nu ligger den på botten. När man har slutat leva oftast, och det sjunker, det är då fisken tar draget.
och då känns det så att det rycker till i spöt. Och det bästa man kan göra då... Och när man då känner ett hugg, då är det bra om man rycker till i spöt. Vad fan! Men när gösen nappar, då rycker det till. Och då är det bra om man rycker tillbaka. För då sätter sig kroken i munnen. Rimligt. Och sen är det bara att börja veva. Och då är det viktigt att ha spänd lina. För när gösen börjar slå med huvud och grejer, om, liksom, det är viktigt att hålla på och veva då. Samma håll spänd lina. Kommer jag med hoven och tar den. Ska man tjoa kimma? Och sen äter vi den. Sen äter vi den? Sen äter vi. Det är inte nog med att vi ska ut och fiska. Du ska visa oss hur man fiskar och allt där till. Du ska även tillaga det. Vi ska försöka i alla fall. Om vi fångar någon fisk. Wow. Så ett av dragarna vi kommer använda, den heter Chattis. En liten fiskliknande gummiskapelse. Och den här stjärten då paddlar i vattnet och gör så att hela betet skakar. Och gösen har väldigt känsliga sidlinjeorgan kallas det. Och det är som öron under vattnet för dem, de känner av tryckförändringar. De kan känna de här vibrationerna på långt håll. Så därför är det här ett bra bete just för gösen. På den lilla kissemisken, eller fisken? Exakt. Så de känner på alltså, de här vibrationerna på jättelångt håll. Det har alla fiskar. Man ser dem nästan som en liten linje längs sidan på dem. Men då måste ju en gös känna liksom, om du kommer en människa och simmar en kilometer bort. Att de känner det på sjukt långt. Om du linjerar spöt innan så vet man ungefär vart den kommer att åka då. Men om du vill så det bästa är att kasta med vinden här nu. Ja. Bara försöka kasta så långt man kan med vinden. Ja, och sen ska vi försöka göra de här rörelserna som jag snackade om. Precis det. Oh my god, jag har något! Vad gör jag nu? Fortsätt veva bara. Okej. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt. Nej men gud, jag gör det. Det är jättebra. Det är en liten gös. Oh my god, det är en gös! Nej men det var mitt andra kast ju. Ja, till er där hemma så vill du säga att det är det här som kallas nybörjartur som ska in på lodrätt 5! Vad? Va? Bra där! Det var det sjukaste! Ett mål till mig! Jag trodde inte ens att du stod och fiskade, så var helt plötsligt. Är det sant? Ja. Till er alla som jagar, köp ett fiskespö. Byt ut det där vapnet till en sån här vistin fiskespö. Det var skitbra! Och lite kärtis. Golden Rush, hörni! Golden Rush! Nej men gud, titta Kicken! Kolla, vad roligt! Kolla, jag klappar den! Kicken, han är så arg! Jag fick ett... Och den här, vet du vad? I den här sjön så är det ett uttagsfönster på 45-65 cm. Ja. Och den här är ju då cirka 53 cm, så den här får vi faktiskt behålla och äta. Är det sant? Och du ska äta den här alltså? Det ska vi göra, ikväll ska vi äta den. Den måste jag... Får jag hålla i den eller får man döpa den eller vad gör man? Du får döpa den. Wow! Jag fick en fisk! Du fick en fisk. Och Kicken är skitare där borta. Ja, Kicken, han är ju ap. Nej, men det är, jag är, nu är jag inne på mitt första kast. Jag ska ta en på mitt första här nu. Då skulle jag vilja säga att jag var inte lika snabb. Jag är inne på fjärde kastet. Kan det vara en gammel gädda? Lyfter upp snabbt. Bara... Oh, vad cool du är! Välkommen till Vi snappare! Jäklar vad kul! Jävlar, det här är som att fiska strömning, det går ju med tusan lika fort! Vad händer? Vi bara gav oss ut med denna! Vips så har vi fått två stycken! Framförallt så blev vi storfiskare på en gång! Då kanske vi kan pussa varandra! Nej men... Mm. Du, det här var liten och god. Det här är mitt, det här var andra... Nej, vad blir det? Ja, det är typ det tredje kastet. Ja, det är det tredje kastet. Men du, den här är för liten. Ja, den här ska vi släppa tillbaka. Den här släpper tillbaka. Ska man säga bara... något, så här, något gott till den kanske? Vi kan pussa den lite. Ska man göra det? Du skämtar inte. Det är nej, något man gör. Vi ska krama träd, vi pussar fisk. Ja, okej. Okay. Ja. Så, ja. Så, sticker de där. Nej, men alltså ja, det här var ju skitkul. Nappar hej vilten. De är så vackra de här små. De är liksom... oförstörda. När är lyna får gå tillbaka? Nej, det är det jag vill. Nu har vi två stycken jättefina. Ja, det har vi. De är lagom för oss att göra lite tacos på. Så det ska bli tacos ikväll? Fish tacos. Fish tacos. Fish tacos. Nej men, den är jättefin. Supervacker. Ja, det är den. En dubbelkolla bara. Ja. 53 cm, det är helt perfekt att ta upp. Ja. Det här är fantastiskt vackert och även det här. Otroligt vackra fiskar. Wow. Så. Ja. Jäklar vilken ställ. Okej, men Danne, hur länge har du fiskat och hur länge har du hållit på liksom med att
filma fiske, för det är ju det du gör en del. Ja, det har blivit så. Men jag har ju fiskat ända sedan jag var, så länge jag kan minnas, min farmor uppe i norra Stockholms skärgård som började ta med mig ut. Det var där mitt intresse väcktes då, så det var hon som fick mig att börja fiska. Så jag har jobbat med det ända sedan jag var typ, ja, sen studenten. Ja. Där fick jag en gös också. Men gud vad trevligt, och jag med! Har du också en gös? Ja! Ja, men bara veva. Ja, det kanske, nej. Nej, jag tappade min också. Så nu kastar vi om då, men det är därför man fiskar. Du ser ju reaktionen, jag får reaktionen du får nu när du fick napp. Liksom det, man blir ju väldigt, väldigt glad. Ja, men man får ju som sagt, det är ju som en, man får puls. Ja. Jag tycker det är så, det är jättehäftigt. Ja, nej, men det är det här glädjen liksom. Och det är det jag gillar med fisken mest. Ja, nu är du på, nu är du på. Har du på? Nu kör vi. Bra! Ja. Men oj, du, det är en fin abborre. Jag tänkte säga det, din abborre. Ja, men jag tänkte så här att döda fiskar flyter medströms. Men du, och jag känner att vi ska grilla abborre ikväll. Håll du. Ska jag då? Jag tycker att mina händer luktar så gott och fräscht och sådär. Ja, så här kan det gå till när man drar upp en finare abborre till middagsmaten. Och ja, det var allt för mig. Jag hittar ut själv. Det är något som jag liksom alltid har fastnat för med fiske, som jag tror jag på senare år liksom har tänkt extra mycket på. Det är att fiske är ju så himla unikt, så att det spelar ingen roll riktigt hur mycket pengar man har eller så. Alla kan ha kul med det. Du vet, det spelar ingen roll. Ursäkta om jag stör er. Nej, den släppte! Förlåt. Nej då, den släppte inte alls. Nej, den är på, den är på! Bara! Det är ju abborrfiskens lugnfiskare. Jävlar, kom med abborrar. Det är skitstor. Ja. Nej, men titta vad stor. Och här är alltså då min tredje abborre. Oj, vad len den var. Känn på den här. Får den gå tillbaka lite snabbt? Ja. Nej, men gud! Det här är inte sant. Här ser ni hur det är att få fiska. Så den här reaktionerna som Madde visar. Det här är så kul! Oh my god! Oj, jättefin abborre. Menas med den. Hålla in den där. Oh, shit. Vill du veta en liten hemlis, Madde? Ja. Jag har faktiskt jägarexamen. Nej. Jo, det är sant. Har du det? Jajamän. Varför står vi här och fiskar? För att det är det här jag har fokuserat hela mitt liv på. Jag har inte haft tid att jaga. Men vänta nu, så du menar att jag kan faktiskt ta med dig ut och jaga? Det kan du faktiskt göra. Då gör vi det nästa gång, tycker jag. Ja. Vad ska vi jaga då? En gris? Erik får bli en överraskning. Ja, okej. Jag får testa dig eftersom du testar mig här nu. Ja. Men gud vad kul, så du har jägarexamen. Jajamän. Då tycker jag så här, alla de som vill se Daniel följa med på jakt. Min livs första jakt. Ja. Ni får gärna kommentera och säga vad ni tycker att han ska få jaga på sin första jakt. Ja, det kan vara lite kul. Ja. Så. Jag vet inte om ni har sett det då, men jag har ju faktiskt nya kläder på mig. Kläder som jag faktiskt inte brukar använda. Jag brukar vara jaktklädd. Men det här avsnittet är faktiskt sponsrat av Beyond Nordic. Så tack snälla för det. Och tack snälla för de här fina kläderna jag har på mig. Det här är alltså ett skalsätt. Så det här har faktiskt då 20 000 vattenpelare och 20 000 andningsförmåga. Och jag gillar ju då outdoorkläder extremt mycket. För det är ju det jag lever i. Och jag tycker att jag passar i fiskkläderna. Eller vad säger du, Daniel? Ja, absolut. Du har ju också dem. Ja, jag köpte om i ett halvår nu ungefär. Jättelöst. Oj, vilket kast! Såg ni? Nej, gör det igen. Nej, jag kan inte göra om det just nu. Ja, men jag måste ju säga det, man känner sig lite som ett med naturen och huden börjar andas och det blir poesi och lyrik i luften när man har... Man var bra! När man har gröna byxor på sig, menar jag. Jaha, man blir ett med havet. Och den gamla och navet. Jag har napp! Har du napp? Jag har napp! Är den kvar? Den är inte kvar! Nej. Jo! Den är kvar! Den är kvar! Jag ska hitta ett felsäkert läge på Madde. Hon kommer ner räkposition. Nej, men jag måste få den här! Den är kvar! Ja. Nej! Jo, det är en fisk! Oj! Nej! Det här var ju årets... Madde, vad fan. Fiskar upp ett drag, eller? Ja, det här var ju verkligen baddare till fisk. Felkrokat kallas det där. Madde! Jag har napp på dig!
Det var ju världsrekord. Den här lille får ta och växa till sig lite mer, tror jag. Så vi får säga puss och adjö. Och flopp. Grejen var bara att alltså, förlåt, det där var det roliga. Den där fisken var ju mindre än en napp. Ja, den var ju mindre än min Golden Rush här. Det var helt brutalt. Vilken härlig fisk. Här har ju då Daniel förberett lite mat till oss. Och vi ska, här uppe ska vi sitta och äta nu ikväll med solnedgång. Och du har till och med ved. Ja, men det här blir väl bra. Så vad är det vi har framför oss här nu? Det här är ju såklart fisken. Ja, det är jag som har fångat idag. Ja. Dubbelpanerad i panko bara. Väldigt krispig och fin. Ja. Spetskål, lime, odlade tomater från odling hemma hos mig som är fantastisk. Har du? Nej, inte jag, men det är en odling hemma hos mig som jag har byggt dem. Sätter ihop dem. Ja. Och sen picklade rödlök och sen var jag ute igår och plockade kantareller så jag picklade dem också. Jättefin liten höst. Touch till de här tacosarna. Och sen koriander för de som gillar det. Sriracha, mayo, tortillabröd. Wow, okej. Okay. Jag måste säga, det är jättehäftigt att få äta det som man själv har fiskat idag. Det här är inget som man går och bara... Ja. Det är inte som att äta McNugget. McNugget. Vad fan heter det? McNugget. Jag kan inte uttala det. Då tar man bara en sån här kissemiss och lägger på. Eller gös menar jag förstås. Ta några sådana bitar, lägg på. Tar man två eller? Ja, det blir nog. Är de små får man ta två. Men hörni killar, vilken jädra dag vi haft. Och ni har varit jäkla duktiga. Ja, nej, men jag är förvånad över att vi fick upp så fisken så fort. Fort gick det. Jag stod ju och visade Kicken hur man skulle göra när du stod och drog din första. Ja, jag blev nästan chockad. Jag bara, nej men, jag har något på kroken. Jag har något på kroken. Nej, man blev ju glad. Men det här är som sagt, det här är ju någonting som man har kommit minnas när man tog sin första gäst. Mm. Nej, men det var jättekul. Superkul att vara med. Ja, men tack snälla för att ni ville vara med. Det var inte så dumt. Jag tycker vi fick upp det väldigt, väldigt fint idag. Mm. Mycket, mycket fint. Mm. Och nu är det bara njuta av det sista av solen. Vilken bra dag det här blev. Det kunde inte ha blivit bättre. Vi har både fått fisk, vi har ett underbart väder, vi är ett härligt gäng. Det här kommer man ju minnas länge. Och tack Beyond Nordic som har då sponsrat det här avsnittet. Och tack till Christian Lundqvist och Daniel Nilsson som har varit med mig idag. Och inte bara det, tack till er som har tittat på det här avsnittet. Så glöm nu inte att prenumerera på Side by Side och följ mig på Instagram. Så ses vi där. Ha en fin kväll nu. Hej då!